En talar sanning. Lögndetektorn. Därför säger vi god morgon till Annie Gustafsson. Hallå, hallå. Från Estocolmo. Ja, det stämmer. Härligt, då får du njuta av lite sol idag då. Ja, förhoppningsvis. Ja. Får se. Du kanske får njuta av en tusenlapp också om du listar ut vem av oss tre som har dragit en krogrunda på Söder, som är ett område i Stockholm då, helt själv. Ja, men det skulle vi nog kunna lösa. Ja, det gör man ju inte helt jättegärna, kanske, eller? Nej. Nej, vi får väl se. Jakob Ökvist, första söderkrökaren. Ja, nej, det var så här. Jag och en god vän till mig som heter Markolio, vi hade varit i Göteborg och vi skulle åka hem mitt på dagen. Och det började med att vi tog några öl där på tåget. Så tyckte det var mysigt. Du vet, man sitter mitt på dagen, landskapet passerar. Sen kommer vi in till Stockholm central vid liksom, ja, eftermiddag, och han kan inte följa med. Men vi är ju lite igång, så jag kände det här är ju för dumt att bara slänga bort. Så jag tar mig och går hela Södermalm från centralstationen, så går jag Götgatsbacken, Hornsgatan och in på pub efter pub efter pub. Och sen kör jag hela kvällen. Har hur roligt som helst, minns ingenting, somna i en taxi. Ja, vad härligt. Första söderrundan då, vad säger Isabella? Ja, det låter ju trevligt, trist att det inte är sant bara. Det är nämligen så att jag var ute med mina tjejkompisar, och så delades liksom gänget upp, och min tjejkompis skulle plötsligt åka hem till sin kille, för de hade ett bråk. Jag, sur, fast ändå lite glad i hågen, tänkte, nej, det här går inte. Jag ska minsann ut och festa själv. Så då traskade jag runt på Söder från bar till bar och hängde med lite random människor. Väldigt roligt, jag är faktiskt kompis med några av dem än idag. Ja, du ser, bara en sån sak. Annie, då är det där, det är ju jag som har dragit den här söderrundan. Det var ju helt enkelt bara så att det var någon sorts svensexa som jag drabbades av, där jag fick gå runt med en resväska från bar till bar med en äggklocka i fickan, så jag fick ställa en tid varje gång jag kom in på varje ny bar, hur länge jag skulle stanna där inne, med information från olika bartenders. Slutade ner på Patricia helt enkelt. Så att nu undrar jag så här, vem av oss tre är det som har drabbats av den här barrundan, tror du helt enkelt? Vem talar sanning? Jag tror nog att det är du, Martin. Du tror att det är jag? Ja, som trogen lyssnare så borde jag veta det här. Ja. Du tänker så. Jaha, ja, ska vi ta och lyssna på hur det låter idag då? Då låter det så här. Absolut. Hon har ju rätt, vi misslyckades idag. Helskotta! Du tog oss. Du har helt rätt. Jag fick skamset gå runt med just den här resväskan. Jag krökade ner mig längs med Söders bargator. Slutade på Patricia med en sån här ubåt. Starköl med en Jägermeister i. Sen blev det hemgång. Det var en försvensexa det här. Och det är faktiskt första gången som jag har vaknat upp mitt i natten, spytt bredvid sängen, la mig ner och somnade om helt enkelt. Så var det. Tack för den. Annie, 1000 spänn är dina. Stort grattis. Tack snälla. Och ha en fantastisk dag. Det ska vi nu tillsammans till er. Tack så mycket. Hej. Ja, fan, den där nöp hon alltså. Så det här var som en försvensexa. Sen blev det en riktiga svensexa. Sen fick jag en riktig svensexa sen. Ja. Då var det en barrunda på Norrmalm. Vakna upp, spydde som någon. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.